Här står jag med Therese Sjögran. Hur är stämningen i gruppen? Jag tycker det känns bra. Vi hade en väldigt smidig resa hit igår och en träning hemma innan dess. Så ja, vi har förberett oss länge för den här matchen. Och det känns skönt att den snart är här, för vi har pratat om det sedan i januari månad. Så ja, det känns skönt att det börjar närma sig. Räcker med januari, det har vi nästan varit now or never, nu eller aldrig, en rätt lång tid. Jo, så är det väl, och det är väl ännu mer så för mig. Jag tror detta är den sista chansen för mig att verkligen få vinna något stort inom klubbfotbollen. Så jag är väldigt taggad och jag vet att laget är lika taggade. Wolfsburg visar stor respekt och pratar om 50-50 chans och sånt där. Hur ser ni själv på chanserna här? Jag tror vi har väldigt bra chanser. Sen är det klart att Wolfsburg försöker lägga över lite av trycket på oss. Och det är inte så konstigt, men det är klart att de är favoriter. De har vunnit 2 rad och de har en oerhört bred trupp. Men ja, vår trupp är verkligen bra i år också, så jag tror verkligen vi har chansen. De har lite skador och känns inte på samma nivå riktigt som förra året, tycker jag i alla fall. Ja, de har ju skador på Kessler till exempel, som är världens bästa. De fick ju pris innan i år, så det är klart att det är ett avbräck för dem. Sen, som Fischer själv sa i intervjun igår, de har en bred trupp och mycket bredare än vad vår är. Men jag tycker vår spets är väl lite vassare än deras. Men är rädda för Marta? Ja, det ska de väl vara. Hon är en otrolig spelare, så det är klart att de har respekt för henne. Men det är skönt att de lägger fokus på Marta, för vi har så många fler. Hur går det imorgon då? Jag hoppas att vi kan få med oss ett resultat hem, så vi har avgörande egna händer när vi kommer hem. Så, ja, 0-1 hade varit snyggt.